Förlåt, hej, välkommen in. Ja, det kommer jag. Ja, hej. Tjena. Och vem har vi framför oss här? Fredrik Stenberg heter jag. 20 år gammal från Söderhamn. Och då undrar jag en sak. Vad kommer du sjunga? When You Love Someone med James T.W. Mm. En jättebra låt. Det är flera som har sjungit den, så nu kommer vi jämföra faktiskt dig med den. Med de andra. Mm. Så att jag tycker redan att du får köra igång, så tar vi bort pinan och så kör vi igång, så snackar vi efteråt. Ja. Come home early after class, don't be hanging round the back of the schoolyard. And I've been called up by a teacher, she said she can't even reach cause you're so far. And you've been talking with your fists, we didn't raise you up like this, now did we? And there have been changes in this house, things you don't know about this family. It don't make sense, but nevertheless, you gotta believe us, it's all for the best. It don't make sense, the way things go, son, you shouldn't know. Sometimes moms and dads fall out of love, sometimes two homes are better than one. And some things you can't tell your sister cause you're still too young. Yeah, you understand. When you love someone. Yeah. When you love someone. Mm. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Ja, bra. Bästa versionen av låten hittills. Så, det var skitbra. Bra. Fyllning här i röst. Tack så mycket. Du är skitduktig, ska du veta. Alla var super, superbra. Woo! Oh! Bra. Bra. Oh my god. Kolla in lucken på honom. Mm. Ah.